Tid som korrespondent för Norsk TV här i Stockholm har gjort många inspelningar där det har inträffat tabbar, mistakes, blunders, you name it. De här tabbarna har jag förståeliga skäl blivit tvunget att klippa bort. Men jag tänkte jag kunde visa er tittare någon av de tabbarna som jag har gjort under intervju med folk här i Stockholm. Stella Fara, berätta för mig, vad är nästa tapp när det gäller ombyggnationen av Sergels torg? Vi ska höja upp torget till gatunivå och så ska vi bygga helst bostäder och mycket... Nej, men... ursäkta. Stoppa vad jag gör. Jag skrämmer intervjuobjektet under intervjuet. Jag driver satan ut i kropp. Men vad är det jag gör? Jag pysslar med exorcism under intervjuet. Jag fattar. Vad är nästa etapp när det gäller ombyggnationen av Sergels torg? Vi ska höja upp torget till gatunivå och så ska vi se till att gatorna runt omkring på det viset anknyter till torget. Kanske bygga också på... Ursäkta mig, jag har bajsat på mig under intervjuet. Ja, vi ska höja upp torget till gatunivå och anknyta pappa, till gatorna. Inte gör så, pappa. Nej. Nej, pappa. Inte gör så. Nej, stopp, vad det gör? Återupplever traumatiska barndomsminner under intervjuet. Det var otäckt. Bygga bostad. Hej, köp inte något av de plattarna! Nej, vad jag gör? Vedra min rasistiska värdering under intervjuet. Bostäder. Ursäkta mig, vad jag gör? Njut av rökverk som stimulerar centrala nervsystemet under intervjuet. Ska vi kunna ha nej, även bostäder? Vad gör jag? Håll gamla hantverkstraditioner vid liv under intervjuet. Ja. Kom och köp! Nej. Och så ska vi bygga bostäder. Vi ska bygga bostäder. Nej, vad är det jag gör? Somnar under intervjuet. Ja, stoppa kamera. Jag fattar ingenting. Så ni tolkar Bibeln så bokstavligt? Ja, det var spännande. Nej, jag blev värvat av Jehovas vittnen under intervjuet. Nej, stoppa kameran, vad jag gör. Andas in heliumgas under intervjuet. Jag fattar ingenting. Du måste stoppa kameran. Som kan innehålla bokstäder. På det viset så... Nej, vad jag gör? Trycker ner opposition mot internationell globalisering. Vi hjälper att övervå. Och mitt under intervjun. Då tackar jag för mig. Min tid som korrespondent i Stockholm över. Det har varit mycket givande. Hej då! Nej, vad är det jag gör? Jag fattar ingenting. Vad är det jag gör? De är unga. De är hippa. De har lagt kvinnorna för sina fötter. Nej, det var fel. De har lagt kvinnorna nedanför sina... Framför sina fötter ligger kvinnor över hela världen. Det känns inte som jag får till det här. You have laid a lot of young women beneath or if you say under your foot. Come on now. It's just a few questions for the Swedish televisions. Nu räcker det. Jag är journalist. Jag är dubbelt så gammal som de där små poppojksasen och framförallt Carl. Jag är kvinna. Ursäkta mig, nu sitter en och bajsar på golvet. Är skivbranschen på det här viset? Den här vägen då? Men vad fint du har gjort. Slå ner. Tack. Jag visste, en drink. Vet du att Sherry kommer från en stad i Spanien som heter Jerez? Jag har varit där med en kompis som heter Fredrik.
Nej. Jag måste säga en sak. Jag vet inte varför, men jag är så oerhört nervös. Hemligt, det är ju bara jag, Lina. Bara. Nej, men jag vet. Nej, men jag är inte van att fixa middagar så här med tända ljus och klassisk musik. Det är liksom en annan division. Ja, men drick lite så lugnar du ner dig. Just det. Låter bra. Please, can't you please just answer one simple question for the viewers? Alltså, det här är helt omöjligt att jobba på det här sättet. Jag tycker det är skitsvårt att jobba med manliga producenter. Jag tycker att det finns oss emellan. Jag tycker inte att du förstår mig. Alltså, jag känner lite så här, min producent förstår mig inte. Gå in där själv till de killarna. Sitt där. Som kvinna. Du är man. Och det gör att det finns saker du inte förstår. Det finns saker som en kvinnlig producent kan hantera som du inte kan hantera. Vad gör du när jag får PMS? Vad gör du när jag får SMS? Vad gör du när det svider när jag kissar? Den här intervjun får brytas. För jag får ingen kontakt, va, Carl? Du ser mig inte, Carl. Du ser mig som... Du ser sex. Du ser en bit kött. Du ser en bit kött med lite hår på. Det är ingenting emot dig, utan det är någonting emot ditt kön. Det är ditt kön jag är ute efter. Du sökte en reporter och fann en kvinna. Du är besviken. Och nu förrätten. Ska jag hjälpa till? Nej, sitt bara kvar. Det här fixar jag. Men gud, ostron! Gud vad roligt, det har jag aldrig ätit. Man tar ostronet så här. Jaha. Och så tar man kniven och sticker in här för att skära av muskeln. Aj! Aj, så jävlar! Aj, så helst jävlar! Hur gick det? Nej, det är lugnt. Vad gillar du för musik då? Ja, allt möjligt. Ja, Beck är alltid bra. Han är verkligen apsnygg. Du liknar honom lite förresten. Ja. Ja, han ser väl okej ut. Jag tror jag är hemskt kissnödig. Och det svider när jag kissar. Och det är ditt fel. Hallå? Vad filmar du? Du ska inte stå och filma, jag är jävla gran. Hallå? Jag har fått stå ute hela dagen. Och du tar inget som helst hänsyn till min blåsa, till mitt urinrör. Du tänker på ditt urinrör. Det kan du tänka på, men jag har också... ett urinrör, fast det är ett kvinnligt urinrör. Men ett kvinnligt urinrör är för mig lika mycket värt som ett manligt urinrör. Och nu är det mitt urinrör som har kukat ur, ursäkta uttrycket. Du håller på med teater, va? Ja, jag är skådespelare. Men gud, det är jättespännande. Du måste vara apkul. Ja, jag är frilansare då, så jag jobbar ju på lite olika ställen. Just nu så spelar jag faktiskt gammelsmurfen på Skansen. Nej, men smurfarna! Jag älskar smurfarna! Gud, det måste jag se. Jo då, jag kan ju fixa in dig. Det är inga problem. Säg bara vilken dag du vill komma. Men det är inte svårt att komma ihåg alla ord. Det skulle jag aldrig klara. Ja, det är ju en process som man går igenom på 8 veckor. Gammelsmurfen har varit väldigt spännande att utforska. Man kan ju tycka att det bara är en ytlig seriefigur, men det finns ju oerhörda bottnar. Nej, men jag kan inte börja med att se Gammelsmurfen nu! Okej. Okay.
ska bara preparera mig lite först.